Tiden fram till piraterna har ersatts mycket nu av webb-tv, internet-tv, tjänster som dess YouTube och dess Play har tagit över. Men julen är fortfarande en tid på året som allra flest kollar på tv. Man lyssnar även på mycket musik, bakar, tystar och många andra saker. I tv-piraterna har ju genom åren fler programledare när det kommer till golvet och vissa har fått en speciell plats i vår hjärta. En av dessa har varit Elin Gynnert Ek, Grynert som var en dam som hade ett eget ungdomsprogram. I ett av hennes program gjorde hon faktiskt lite julspecialer med en ljud då han var besökt av rockbandet Ark under julpysset.